Ja, hur är läget? Hur såg jag när du klev av, fick behandling, en liten vrickad fot här första träningen? Alltså jag vrickade till den lite grann, men fortfarande lite ont, inte 100%, men jag har tränat ändå och det blir bara bättre för varje dag. Känns som det var jäkla manfall på ytterbacksplatserna här första dagarna. Jag vet, lite småskavanker, men det är sånt som händer i fotbollen. Det är inte så allvarligt, så det är bara att vila lite grann och sen köra på nästa dag. Var det extra surt för dig då? Du visste att Ludde kom in hit lite småskadad och kanske ville ta ett extra kliv och jaga in den här startelvan igen nu. Nej, kvitta med skador och sånt. Du vet så, om båda är 100 så såklart alla vill spela, men jag fokuserar bara på mitt spel. Har lite ont, men det ska inte vara något problem. Hur ser du överlag på det? Jag menar, du var ju alltid den som Hamrén i alla fall knappade ner först på det här pappret. Nu har Ludde tagit över lite grann och startat de senaste matcherna. Nej, så när Jenny kom in så startade jag också då de matcherna, men sen blev jag skadad och jag missade ett par samlingar. Så det har gått bra för laget och de har plockat poäng, så det är bara att köra på med det. Sen då gnäller alla, det är ett bra gäng här, så man gör hårt, man kör hårt och jag känner mig bra. Jag känner mig i bra form och jag känner inte länge, så men Jenny bestämmer laget. Känner man att man alltid har en chans att ta sig in, att det är liksom öppet, lika öppet för alla inför varje samling? Det är så man ska tro. Man kommer in med självförtroende, man vill spela och att det finns en chans att starta. Det går bra i klubblaget, så men om Janne, han kör med samma lag, så är det inga problem. Det är två oerhört viktiga matcher, ödesmatcher som väntar nu. Det blir fullsatt hemma mot Luxemburg, det kunde man inte riktigt drömma om för ett år sedan. Hur ser du på det här som står framför er nu? Det kommer bli en bra, det är en bra känsla i laget nu. Och vi har sålt, vad är det, 50 000 biljetter. Vi kommer vara ännu mer taggade till när matchen kommer. Och att vi har svenska fansen bakom oss, vi är taggade. Är det extra viktigt att ha det fulla stödet i en sån här match där det blir först viktigt att vinna, men kanske också viktigt att peta in en del bollar som man får vettig målskillnad inför sista mot håll? Såklart, vi vill göra så många mål som möjligt, men vi kan inte underskatta dem för mycket. Men det gäller att gå dit och köra det vi är bra på. Och det är att spela som ett lag och försöka rulla bollen snabbt. Sen hoppas vi att vi bjuder fansen på en bra show. Lycka till där. Yes, tack så mycket. Ja.